Här, alltså, ni har beskrivit oss som spretig indie-pop och lite mespunk. Mm. Men tycker jag lite själv om mespunk. Jag vet inte, har du sagt det? Det var jag som sa det. Ja. Nej, jag vet inte. Alltså, det är något som vi sa i bilen någon gång på verkligen av spelning. Det finns ju alltså en genre som man kallar för mespop. Mm. Som är liksom den mesiga sorten. Vilka band är det? Typ Belle and Sebastian. Så här. Ja. Och så säger de här då? Mesigaste sorten. Det funkar. Okay. Vi spelar popmusik kan man väl säga. Ja. Så blir det enklare. Ja, just det. Det är den punken med popmusiken. Mm. Ja. Ja, just det. Popmusik blir bra. Var det du som har sagt att vi ska spela skiten nu musik i Sverige? Ja. Jag har du sagt det? Massa sköna citat här. Men jag satt klockan 2 på natten och skulle svara på de här frågorna. Man ska ju svara på såna här frågor som ni skickar innan. Mm. Men det är väl, det är kul ju att du svarar så. Ja, det är kul. Mm. Det är kul att göra det också. För ni gillar att spela live? Ja, precis. Det är det jag menar. Att vi har alltid haft fokus på att vara ett liveband. Mm. Så... Alltså det har varit väldigt viktigt. För vi tycker att det är jävligt kul med livemusik själva. Det är något som känns lite som att gå på typ teater eller gå på cirkus. Att man, det finns alltid den här spänningen i att vad som helst kan hända. Nu har vi ju jobbat upp intresset här. Hur låter då den här typen av musik? Vi ska lyssna lite när den repade i morse. Man tänker på hela bandet och vi hörde skön, alla var väldigt positiva när ni var här i morse. Så vilket skönt band det. Ja. Men vem är det som just den här skapande processen? Vem är det som skriver och vem är det liksom en? Är det bara... Nej, alltså jag skriver texterna. Ja. Har det blivit så eftersom jag sjunger så blir det lättast. Sen har vi väl någon slags demokrati som vi försöker anpassa när vi gör låtarna och musiken liksom. En text i spåt först som skapar texten. Ja, det beror på vad det är. Det kan vara en känsla som jag skriver en text efter. Så. Oftast finns det bara kanske ett fragment av en låt. Så att det här låten, sen ska jag spela sen, Slå mig raring en gång till. Ja, just det. Det är jättekul ju. Är det kul? Det är ju jättekul svenska eftersom man känner igen... Ja, just det. Det är ju snott. Ja. Så. Kanske man inte från ett annat språk. Ja, precis. Mm. Vad handlar den om då? Den handlar om, jag hörde att ni hade, vad var det, något stresstema idag? Mm. Och den handlar väl om tristess som kom in. Tristress? Ja, nej, det är väl, och kanske stressen. Stress för liksom, när man växer upp, slutar gymnasiet, så börjar man liksom tvivla kanske på vad man vill göra och känner sig ganska stressad. Och kanske att man vill försöka hitta sig själv och inte följa liksom ens föräldrar. Det är tror jag, en vanlig väg att gå. Att man, om farsan är arkitekt så blir man själv det för att det är så här lätt att halka in på det. Och det är väl det den behandlar. Och jag menar, jag skriver inte historier så från punkt A till B. Liksom. Det är väl fragment och ett collage liksom av olika känslor. Wow. Mm. Häftigt. Vad säger du idag med våra... Jag är nyfiken på. Ja, är ni inte stressade för att vara här eller ni inne? Nej, det känns bra faktiskt. Kan ni koppla av? Det blir en lång morgon. Ja, lång morgon. Ja. Men ni har ingen vardagsstress med tanke på att ni är musiker? Alla har väl vardagsstress. Alltså. Det känns som att så här hela, eller som samhället ser ut så är väl alla stressade. Det finns väldigt mycket så här... Jag snackade lite med hon, Annette heter hon tror jag, som ringde mig och gick igenom inför det här. Så, om just stress, så att det känns som att så här... Det finns så mycket, det är hela tiden den här jakten på lycka och vad som är ett lyckligt liv. Man ska hinna med att liksom utbilda sig, göra karriär, sen ska man bilda familj och innan det ska man hinna liksom leka av sig när man är ung och resa. Och att det känns så, den liksom jakten på lycka och en bild av vad som är ett lyckligt liv känns som att så här, det skapar mer olycka än något annat i Sverige. Vi kanske glömmer att vara här och nu kanske lite. Ja, och så här, vad ska man vara så jävla lycklig för hela tiden? Nej, precis. Det kan ju gå upp och ner. Det är bättre att vara poet och lite halvdepp hela tiden. Ja. Det är bra. Kul att ha er här. Boris and the Yeltsins. Mm. Ja, vi ska lyssna på det flera gånger. Och har